Lars Leijonborg, varför är du här ikväll? Jag tycker att det är roligt med semmelfesten. Det har jag alltid tyckt. Alltså, det är mycket kändisar här och många man är kändis med. Och sen är det väldigt gott med semmel. Maud Olofsson, varför är du här? Jo, jag tycker att det är oerhört viktigt att vi politiker är här och visar vad just vi tycker om blandningen av grädde och mandelmassa. Jag tycker att jag kan äta hur många som helst. Grädde utan semla, det är som Kristdemokraterna utan Alf Svensson. Ingenting.